på matteprovet? Nej, inte direkt. Jag körde med Eulers stegsystem på min. Men klarar du det? Ja, till slut. Man skulle skriva derivatorn som delta y genom delta x och sedan ska man flytta över dx som var 1. Ja, just det. Separera de där variablerna. Ja. Just det, separera dem. Men du, strunta i honom. Han är bara löjlig. Kom nu. Tja, bög Hampus! Ja, men vi ses imorgon då. Ja, okej. Hej då. Hej då. Hej. Titta vad mamma köpte mig. Åh, fint. Ja. De värsta mycket coola sakerna. Jag ser det. Kolla här. En sax. Man kan klippa. Det är faktiskt inte skadligt för den då. Ingen fara. Jag vet hur man hanterar sånt här. En skruvmejsel. Vad ska du med den här till? Har du en skruvlös eller? Ja, men den är faktiskt användbar. Ge mig den då! Men... Vi ses senare. Vadå ses senare? Nej, men nu vet du, vi har matteprover efter skolan. Eftersom jag var sjuk förra veckan så missade jag det. Ja, stackare. Men lycka till då. Tack. Tack. Hej då. Nej, jag har precis slutat med katana. Så jävla dryg. Du som öppnade? Ja, det var jag. Tack, Hampus. Det är lugnt.
duktig. Mm. Vad ska vi säga? Nej, nu är det för från början, jag kommer inte ihåg. 1 och 3. Men säg inte 1 och 3. Det är faktiskt användbar. Vad ska... Ge mig den. Ha? Den är faktiskt användbar. Ja, vi kan köra. Mm, vad ska vi köra ifrån? Vi ses imorgon. Nej, jag får inte. Tack, Hampus. Det är lugnt. Älskar dig.